Hej! Hej alla barn, alla fröknar och magistrar och vaktmästare och syskon och mammor och pappor och hundar och katter. Hej! Hej på dig! Hej på mig! Tjena mos! I din galoff! Morsning! Och korsning! Hejsan, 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 hej! Välkomna hem till mig. Det är här jag bor. Här har jag mitt piano. Här har jag min älskade fåtölj. Den har jag ärvt av min moster Hulda. Den är lite nedsutten men den funkar underbart. I den sitter man och tänker, får en massa bra idéer. Sen har jag här har jag min telefon. Den här, den har jag för både ingående och utgående samtal. Så där. Oh, det har varit lite stressigt, så jag tror att jag får nu lugna ner mig med lite te. Hoppas det är bra med er. Och att ni har haft en skön ledighet. Men nu så startar ju allting igen. Kom in eller stå kvar, vilket du behagar. Ja, hallå, jag heter Urban. Tjena, vi får väl hälsa på varandra. Urban är mitt namn, jag är ute på ett litet försäljningsuppdrag. Jag har med mig det bästa av det bästa. Och jag har det i min väska. Jag tänkte så här, vi är ute på ett uppdrag av Musikstyrelsen. Och då är det så, vi ska skapa lite värme, skapa lite aktivitet. Många sitter ensamma och tråkigt i sina hem. Det är så mycket isolering. Och jag är ute och demonstrerar grejer som kan bryta det där. Mm-hmm. I en sån plastväska. Vänta bara. Det är världens bästa instrument. Du, jag har redan världens bästa instrument. Om du bara vänder dig om 180 grader. Du menar den här plastgrejen? Vadå plastgrejen? Det är faktiskt mitt piano. Ja. Alltså, all respekt för pianon, men det här är ju guldgrejer. Kan jag inte bara få visa lite grann? Alltså, det är riktigt bra grejer. Ja, jag visar du. Ja. Häng med. Vi ska se vad jag tar fram. Jag börjar med den här. Den är viktig. Det är mitt lilla munstycke. Och sen kopplar jag på. Häng med. Oj, vilken bra väska. Jag tar fram den här långa grejen. Mitt drag. Wow, kolla här. Passar perfekt. Mm. Och det ser. Tar det så lång tid att få ihop ett instrument? Oj, det tar pianot inget, är bara står där färdigt och klart att börja spela på. Ja, jag vet till exempel. Du behöver ju ström till ditt instrument. Det här klarar sig helt utan ström. Det är miljövänligt. Och till sist, hux flux, så har vi fått ihop ett helt instrument. Och jag kan berätta. Det här är en. Har du någon aning? Nej. Har ni någon aning? Okej. Vad säger ni? Okej. Trombon! Yes! Det är helt rätt! Och nu tänkte jag skulle avbryta din lite trista, sömniga vardag med att demonstrera. Jag tror jag ska lila lite för dig. Du kan väl klappa med lite. Får jag spela en låt för dig? Klart, spelar du.
Känner du igen låten? Det var något bekant med den. Lyssna igen. Vet ni vilken låt det är? Kan ni hjälpa mig? Hjälp mig. Skapa magi med den här vackra, lite dammiga trombonen. Och man kan ju spela alla sorters musik. Du kan säga vilken låt som helst, så kan man spela dem. Kan du spela Bamse? Okej, tack så mycket. Kan du spela Star Wars? Ska du inte slå till? Du kan få världens bästa pris. Vad kostar den? Alltså, vi har ju ett specialerbjudande just idag. Du kan välja att teckna dig för ett abonnemang. Man betalar en gång i månaden i 24 månader. Sen är den din. Man kan också få ett specialrabatt. Där man bara... Alltså, jag vet inte. Alltså, okej. Okay. Jag har redan ett instrument. Så jag... Som jag så, alltså, jag tror inte det faktiskt. Okej. Okay. Jag förstår. Du behöver fundera lite på detta. Ja. Vi gör så här. Jag kommer tillbaka om några veckor. Du kan få en liten prövomånad. Jag hänger mitt instrument här. Det är bara... Där kan det vara. Och när du känner att du blir sugen, ta dig en trudelutt, smaka på det, och sen ska du se hur långt du kommer på en månad. Jag kommer tillbaka. Tjena! Jag tycker det är så svårt att bestämma. Så jag har mitt piano. Så jag vet inte vad det är, guldinstrument. Det är ingenting. Nej. Jag vet inte. Nej. Jag har hört att man kan sova på saken. Att när man sover, det är då som det händer saker i hjärnan. Så att det mognar fram bra beslut. Så att jag ska sova på saken. Jag ska sova på... Godnatt. Yeah.